Hej allihopa, det var Susanne här och idag så tänkte jag i stort sett bara köra en shoutout-video för att det var länge sedan jag gjorde en sån och sen så just nu så orkar jag inte göra någon roligare video. Fast jag inte är förkyld så är jag extremt trött ändå eftersom det beror på både mina andra sjukdomar och jag har vitaminbrist och såna här saker bland annat och även jag är också en väldigt trögstartad person. Alltså när jag vaknar till exempel så tar det väldigt lång tid innan min kropp kommer igång, om man säger så. Men det är inte det vi ska prata om, men i alla fall, så om ni undrar varför jag ser så hängig ut och sådär så. Det är några av anledningarna till varför jag är så trött nu. Men det är skönt att ha blivit av med förkylningen i alla fall. Men så nu har jag då några nya namn slash alias att ropa upp. Så lyssnar jag väldigt noga efter era namn slash alias då, så jag slipper upprepa mig. Och jag har några villkor. Eller några, vad ska man säga, villkorregler till... Eller för att ni ska få en shoutout så 1. Ni ska vara trevliga. 2. Ni får inte tjata. 3. Ni ska helst ha lagt upp några videos på er kanal. Annars är det väldigt svårt att få några prenumeranter om ni inte är någorlunda aktiva. Det är väldigt svårt att få några prenumeranter ifall man bara till exempel vill följa andra, som jag vet att vissa gör. Så det, ni måste helst har lagt upp några egna videos också på er egna kanaler om ni ska ha någon chans att få en shoutout av mig och om ni ska ha en chans att bli någon bra youtuber. Så som ni vet. Så dessa följande personer ska få shoutout i den här gången då. Dennis Ringvall, han är väldigt trevlig. En som heter Emma Gust Fast, tror jag hon heter efternamn. Jag är inte säker, men... och sen en som kallar sig för Tintin. Personen heter inte Tintin, utan... jag vet inte om det är en tjej eller kille som har den kanalen, men... Det är en person som... visar upp... inte bara, tror jag, men ganska mycket. Alltså, det är personens hund som heter Tintin. Så att den personen har lagt upp en hel del videos om sin hund. Så det är därför den kanalen heter så. I alla fall vad jag vet. Det är en väldigt ny prenumerant i alla fall som jag börjat prata med. Så därför vet jag att den personen har lagt upp videos. Jättebra. Som sagt, det är större chans att ni får en shoutout då ifall ni dels är snälla, inte tjatar och har lagt upp videos. Då är det mycket större chans att ni får det. Så tala gärna om för mig om ni har lagt upp videos på era kanaler så att jag vet. För att jag hinner faktiskt inte sitta och kolla på varenda fan liksom och se om... Så då underlättar det om ni talar om det själva. Och sen har vi en som heter Malin Berg Florell. Jag tror att hon har lagt upp videos, så hoppas det i alla fall. Och sen så tar vi en som jag typ har blivit lite, lite bekant med. Evie Sagöl, och hon har definitivt lagt upp videos i alla fall. Hon är hyfsat aktiv på sin kanal. Och Evie, hon lägger upp bland annat vloggar och andra lite roliga videos. Ja, lite blandat sådär som jag. Kanske inte exakt samma sorts videos som mig då, men vloggar har vi i alla fall gemensamt att vi lägger upp. Så hjälp henne och de andra då lite grann och ge dem lite kärlek och lämna en trevlig kommentar och sådär. Så är jag rätt säker på att de blir väldigt glada över det. Så jag försöker hjälpa så många jag bara kan. Men som sagt, det är en stor fördel ifall, förutom att ni är snälla och trevliga och sådär, så är det en fördel att ni har lagt upp några videos på er kanal. Då är det mycket större chans då att ni får en shoutout. Ursäkta om jag upprepar mig, men ibland så är det nödvändigt. För det finns alltid någon som kanske missar information och sådär. Så ibland är det bra om man säger saker flera gånger, så att alla får samma information. Så det var allt jag hade för den här videon. Jag hoppas att ni inte tyckte att den var tråkig eller så. Men så tryck tummen upp om ni
tyckte om den här videon, om ni hörde era namn, så då är jag ganska säker på att ni tyckte om det. Annars, ni andra som sagt, så gå gärna till deras kanaler och hjälp dem lite grann att bli lite större YouTubers och sådär. Och kommentera nedan som vanligt. Och ni som är då nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med er i Susanne-skål-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och tryck på klockansymbolen här nere för så får ni en notifikation om varje gång när jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte heller att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi imorgon igen i en ny video. Tack så mycket för att ni tittade. Och ifall jag inte får något ryck om att göra en bonusvideo så gör det i stort sett imorgon igen. Vi ses. Så, och sen så skriver jag också på de andra tre sociala medierna i min beskrivning som vanligt vad jag heter där. Ni kan alltså som sagt även följa mig då på Musical.ly, Instagram och Snapchat för er som inte vet. För er som fortfarande inte är informerade om det. Och jag älskar er jättemycket och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina, gulliga, rara. Så syns vi snart igen. Hejdå!